ett tag domaren när Hauptmann gick omkull. Och sedan så upptäckte han linjemannen där ute som viftade och sprang ner och ställde sig och markerade straffspark. Det är faktiskt linjemannen som har fällt avgörandet. Och jag tycker, även om jag nu har svenska ögon att se med, att tacklingen görs utanför straffområdet. Vi som har möjlighet att titta på repriser ser ju att så är det. Men vad hjälper det? Den notoriska målskytten gör mål igen, Torsten Gyttsson. Hans 14:e Europacup-mål. Hans andra Malmö FF alltså. 1-0. Fedel chansar, går lite i förväg, chansar rätt, men hinner ändå inte på den där välplacerade projektilen. Han klipper ju till med bristen på bra träff. Torsten Gyttsson, 1-0. Nu då, Leif Engqvist. Han får straffspark. Leif Engqvist försöker ta sig fram. Domaren tolkar det som så att han vräks som kull i det försöket. Och det är ur svensk synpunkt en ganska hygglig tolkning tycker jag. Det där är en hel del dramatisk talang visad av Leif Engqvist. Straffspark nummer 2 i matchen, minst lika diskutabel som den första. Torbjörn Persson. Samtidigt som vi gör ett byte här. In med Ove Jänisch. Det är tanken. Vänta till straffen i slagen tror jag. Det är Alievi som ska ut. Men nu ska vi titta på Torbjörn Persson. Det här är oerhört viktigt. Ja, målvakten är lika nära. Fattar lika rätt som Johnny Fedel gjorde. Ronny Toiber. Men den här straffen är minst lika väl placerad som Gyttsson tidigare. Och nu är det 1-1. Förlängningsläge i matchen. Mycket fint inslagen straff. Någon sorts rättvisa. Skipade kanske här. Ordentliga läget. Torbjörn Persson, han som gjorde det viktiga straffmålet som ledde fram till den här förlängningen, inleder straffsparkandet. Det som ska avgöra vilket lag som går till kvartsfinal. På samma ställe, och nu var Toiber där. Ställningen i matchen alltså 2-2. Det räknar vi ihop. Alla minuter de har spelat, även de i Dresden. Välplacerat, inte riktigt lika hårt och lite högt som förra gången. Och Toiber kom ju ihåg förstås vad den förra straffen slogs. Ja. Frank Libera. Och Johnny Fedel. Han blir samma hjälte som Janne Möller har blivit i motsvarande situation i Europacup-spel i Malmö. Fint slagen straff, Frank Libera, 3-2 sammanlagt nu till Dynamo Dresden. Hårt tryck nu på nästa straffskytt, Bent Skammelsrud. 2-1 alltså här ikväll till Dresden. Vi har haft norska spelare som slagit viktiga straffar i Europacup-sammanhang tidigare.
Teuber åt rätt håll igen, men den här var så fint placerad. Ja, Teuber inte riktigt han med. Här har ju tyskarna en straff till godo, så att säga. Detlef Schössle. Ja, det är nära. Under Johnny Feder. Så startade i väldigt god tid där, men det räckte ändå inte till. Ja, det är inte långt borta. Per Ågren. Hans uppgift nu att se till att det blir tre lika. Som jag och som många av er vid TV-apparaten. Andreas Wagenhaus. Ja, det är säkert. Mest skadade spelaren i matchen. Wagenhaus. Bristträff. Fint placerat. Niklas Nulé. Alldeles nödvändigt nu att han gör fyra lika här. I det absoluta avgörandets ögonblick. Mario Kern, han som inte har spelat någonting i matchen. Som byttes in. Bara för att slå den här straffen. Fedel är där och talar om att bollen bör inte ligga framför straffpunkten. När man lyckades göra Kärn ytterligare lite darrig där. Kärn som alltså egentligen inte har känt på bollen alls tidigare. Kolossalt nära. Johnny Fedel har ju hela handen på den där bollen. Har faktiskt lite otur. Är för snabb helt enkelt. Leif Enqvist då. Måste helt enkelt slå in den här straffen, annars är det över. Enqvist, Ronny Teuber. Se själva. Han tar in i mål. Då måste Feder plocka åt sig den här straffen. Och det är bästa straffskytten, ordinarie straffskytten man plockar fram nu. Den stora målskytten. Hans viktigaste spark kanske. Torsten Gudsson. Johnny Feder. Ja, det är fenomenalt. Vem har regisserat det här? Ja, domaren är regissör och säger att Feder startade på tok för tidigt. Straffen går om. Så är det faktiskt.
Och det går ju att diskutera. Han går ju för tidigt, men alla målvakter, och inte minst Toiber på Torbjörn Perssons plats, gick för tidigt. Gudschoff får slå om den här. Aj, aj, aj. Och där tycker jag kanske ändå att domaren avgör matchen. Och då vill jag inte vara överdrivet chauvinistisk eller hemmabetonad. Men studera gärna Ronny Toibers agerande när han tar Torbjörn Perssons straff och jämför det med Fedels när han tar Gudschoffs. Med en lite fad smak i munnen konstaterar jag att Malmö FF är utslaget ur Europacupen, och därmed är 1990 års svenska fotbollssäsong över, åtminstone på hemmaplan. En säsong som startade dur med landslagets VM-kvalifikation, men som nu slutat i mål. Det började redan under VM med bedrövligt svenskt spel. Och nu försvann alltså det sista svenska laget i Europacup-spelet också. Det är bara att konstatera att det var inte Sveriges år i den internationella fotbollen. Torsten, Gudschoff och Fedel. Och där trodde vi att Fedel hade räddat ytterligare tid och möjligheter åt Malmö. Men det tog alltså domare Waddell från Skottland ifrån Fedel och Malmö FF. Gratulerar då Dynamo Dresden till slut. Men som sagt, det kunde ju avgjorts på ett trevligare sätt.